går allihopa i låten jag spelade in en haul, Finlands haul. För att jag var till Uleborg igår. Ja, det var jag. Om ni hör någonting som låter i bakgrunden så är det Molly. Så vi sätter igång. Först så var jag inne på sminkaffärer. Och då så köpte jag en BB cream. Det var så här klädaffärer som fanns i smink. Och det kostade 20 kronor. Och sen ett läppglans. Och jag swatchar redan. Men jag vet inte om ni ser. Här lite grann. Men applikatorn är i alla fall jättefin. De två. Sen så köpte jag också ett lippbalm. Ett läppbalsam. Och det ser ut så. Och färgen är jättefin. Så ser den ut. Där. Jättefin som jag sa. Testa, de är jättebra. Sen så köpte jag också, jag var inne på Tiger. Och då så köpte jag den här. Det är en liten kundvagn. Och den kostar 50 kronor. Om ni undrar, vad har man den till? Så kan man stoppa pennor i den och sudd. Och den kommer jag ha hos min pappa. Och den kan rulla också. Mm, sådär. Jättenöjd. Sen också på Tiger så köpte jag två saker till. Och då köpte jag den här. Och det står hot på den. Och det är en pennestrap. Och den kostar 10 kronor. Sen köpte jag också post-it-lappar. Och de kostar också 10 kronor. Sen var jag inne på BR. Och då köpte jag den här. Och det är en Zoom matt. Och det är alla Disney-karaktärer på den, nästan alla Disney-karaktärer. Och den kostar 30 kronor. Sen så, och på Tiger så köpte jag sådana här småkakor. Och de kostar där 20 kronor. Och sen köpte jag sådana här små våfflor. Och de kostade 30 kronor. Sen så köpte jag Harry Potter Jelly Beans och de kostade 39 kronor. Och om ni vill se en challenge, tryck tummen upp när jag testar dem. Sen köpte jag bara de här vattenmelon, sur vattenmelon, godis, 20 kronor, 19. Och sen så hade de också där borta på en sminkaffär NYX! Och den kostade, det är NYX Contour Stick och den kostade 140 kronor. Sen köpte jag också de här. Och det är en kattleksak till min kattunge Molly. Och den kostade 50 kronor på en mataffär. Och sen så köpte jag också en till NYX produkt. Det är deras NYX Liquid Lipstick. Och den har jag på läpparna idag. Och den kostade 90 kronor. Men det var jag köpte, så glöm inte att ge den här videon tumme upp, prenumerera på min kanal, dela den här videon och lämna en kommentar så hörs vi i nästa video. Hejdå!